Tjena! Idag är det onsdag eftermiddag, klockan är 20:05. Efter jobbet sådär, ta en liten promenad. Och Svartjärn är ju ett fint ställe att gå till. Det ligger ju där. Vi har parkerat här. Och så går vi upp här, viker vi av upp hit. Svartjärn. Fikar vi lite där, sen går vi ner, sen går vi den här stigen ner här. Och så bort här så. Det är en liten kort promenad. Här finns det kartor också, så jag tog med mig en karta. Kan läsa lite om det, vad som finns och sådär. Jag har ju varit här många gånger förut. Jag har varit med i många filmer, men då har jag ju... Jag tror inte jag har parkerat här i någon film någon gång, så att... Här är ju liksom den korta varianten. Ibland går jag ju hemifrån då. Då går jag på massa grusvägar och skogsstigar och grejer, så hamnar jag ju här då, va. Då blir det ju en promenad på... 1,5 ungefär. Nu blir det kanske 3 kilometer. Så att det är skillnad. Det är ju lite mer vad man hinner med en onsdagkväll. Ja. Här börjar promenaden inåt. Här kan man ju läsa lite. Det finns lite information och lite grejer. Om man är intresserad liksom så. Om hur man mäter skog och lite sådär. Men det står lite i den här kartbroschyren. Och, ja. Det finns andra tavlor här där det står om olika sorters mossor vi har i Sverige. Och, ja, lite allmänna sådana små roliga grejer. Det kan vara spännande att läsa någon gång. Ja, där delar sig vägen. Så man håller höger. Annars hamnar man på något annat spår. Och där ska vi inte gå. Vi ska gå upp här. Så, här svänger man in till höger så fortsätter den där naturstigen. Och vi fortsätter uppåt där så kommer vi till Svartjärn. Så går vi ner hit sen och går in där och går den. Så får ni se hela den. Det är en fin stig. Så, här svänger det en gång till. Här tar vi inte vänster, vi tar höger igen. Så kommer vi rätt härifrån, ser man sjön här borta med, så att det är inte svårt. Jag är nästan framme nu. 100 meter kvar.
Idag blir det lite cowboykaffe på ren svenska, bryggkaffe, eller kokkaffe, det är gött. Det blir ingen mat heller, det blir några kakor bara. Det är fint så här när man kommer ut lite och kunna ta sig en rejäl fika. Lite väl mycket vatten här. Så. Förvärmt vattnet lite där. För det kommer upp i kok där. Det blir varmt. Vi ser här om vi hittar någon liten kaka också. Det är ju fantastiskt. En liten lagom eld. Den har brunnit ut lagom när man har fikat färdigt. Ja, nu kommer ju hösten så då kan man ju börja elda lite ute igen och så. Det har ju varit väldigt torrt i sommar så jag har inte vågat ha med mig något. Ja, tända någon eld och sånt. Knappt som man vågar köra med stormköket när det är som varmast ute. Mm.
Det här är en fantastisk plats. Här inne i det lilla huset där. Där gjorde jag min första matlagningsvideo. Den här pasta... Ja, pasta bolognese. Kommer en länk där. Och sen har jag gjort om den också. Så den kommer en länk där också. Jag var här för första gången för över 40 år sedan. Och det var... Men då var skogen jättestor runt omkring här. Den har de ju skövlat för några år sedan. Så jag kände inte igen mig när jag kom tillbaka här för något år sedan. Ja. Och här brukar det finnas lite ved och sånt med om man vill elda och sånt. Då, men... Och det fanns, det ligger några säckar där så det finns fortfarande. Ja. Jag fick alla färdigt så syns vi om en stund. Sådär, då har jag fickat färdigt. Där har man platsen i samma skick som man fann den. Så blir alla nöjda och glada som kommer nästa gång. Går vi tillbaka. Man kan gå ut den andra vägen däråt också. Men då får man gå massa grusväg och grejer tillbaka. Den är inte lika rolig. Den här är mycket finare. Går vi tillbaka en liten bit och sen svänger vi in där nere på den lilla stigen där som vi vek av från. Så återkommer jag där. Där, så svänger vi in på den gula leden igen här då. Det sa jag inte förut, men det var den gula leden där. Läste på kartan lite här när jag hade rast. Och då blir den 2,4 runt den här så. Men så går man ju upp till sjön och tillbaka här så. Ja. Knappt 3 kilometer ungefär. Det här är en... ska vara en naturstig det här. Ja. Ja, det sitter såna här skyltar. Vi är olika träslag. Och det är rätt så fantastiskt vad dålig man är på alla trädsorter tycker jag. Många kan man, men inte alla. Förvånat att det var så mycket... Bara här nere på ängen liksom. Så mycket olika träslag. Fantastiskt. Nej, det skulle man kanske läsa på lite bättre så man kan det. Här är det.
färska komåker. Se så det inte kommer någon kossa och springer efter mig här. Jag är som Kurt Olsson. Har lite koskräck. Nej. De är inte farliga, men jag tycker det är lite obehagligt när man är inne i hagarna och man vet inte om de kommer mot en eller inte. Ja, nu ska vi över en bro till här. Ja. Ja, det var modernt kortstängsel. Det var soluppladdat. Det är bra. Nu blir det lite grusväg här en bit då. Ja, den är också väldigt vacker att gå på här. Så att det... Vill man ha en liten fin så här eftermiddagspromenad så är den här perfekt. Här svänger det. Går man här emellan gårdarna här. Och där nedanför där. Svårt att se där, men där nere går ju riksväg 27. Och så finns det lite såna här skyltar med nummer och grejer, så kan man hänga med i kartan och läsa lite om man vill. Det finns mycket information på de här naturreservatslederna brukar det vara. Här är det väldigt mycket. Hopp. Nog om det. Nu fortsätter vi framåt. Ja. Där var det. En sån där liten bro över stängslet. De var rätt så gammal. Här inne har vi ju kossorna. Hej kossan. Hej kossan. Hur är läget? Är det bra? Ja. Ja, de såg väl ut att ha det jättebra där inne. Fantastiskt. Det ligger några fler där uppe. De ligger där och vilar. Ja. Tänk vad nära man är mjölken ibland. Ja. Här finns en fin rastplats som man vill sitta ner och vila lite. Ytterligare en sån här bro över där som man kan gå in och klappa kossorna då, om man inte är rädd för dem. Jag avvaktar några år till. Ja, här fanns en liten raststuga då, om man är
lite trött och kinkig och inte vill åka hem. Det här är precis jämte parkeringen. Så kan man gå in där och sätta sig och ja, ha det trevligt en stund. Fika lite. Det finns även en bänk utanför där man får sitta på om man vill. Det är väl trevligt. Ja. Då går faktiskt den här turen mot sitt slut. Vart det en väldigt trevlig liten tur så här på eftermiddag för kväll. Så vi tackar för idag. Och ni som gillar det ni har sett, slänger upp en liten tumme. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så ni inte missar några spännande filmer i framtiden. Supertrevligt. Tack alla för alla trevliga kommentarer och alla stöttningar. Så syns vi i nästa film. Ha det bra så länge. Hej!